En polis har attackerats av en gärningsperson i Jönköping och i samband med den händelsen sköt en annan polis mot gärningspersonen. Och polisen uppges vara mycket allvarligt skadad. Polisen larmades vid 12-tiden under söndagen till ett bostadsområde i Jönköping för att kontrollera en man i 35-årsåldern som agerat upprört. Och mannen ska även ha gått runt med någon form av tillhygge. När polisen sökte kontakt med honom uppstod tumult och en av poliserna skadades alltså. Och polisens kollega avlossade då sitt tjänstevapen som träffade den misstänkte gärningsmannen. Och tillståndet för polisen är mycket allvarligt, beskriver polisen på sin hemsida med orden mycket allvarliga skador. Vi har ett team på väg till Jönköping och du kan fortsätta följa vår rapport om det här på aftonbladet.se och i vår app. Tack!